Hej på dig! Idag är jag på Örnsköldsviks museum och konsthall. Varför då? Jo, men vet du, jag satt hemma och jag hade då rakt ingen inspiration. Och jag tänkte, inte kan man sitta och törglo på det här viset. Så jag tänkte, jag måste fara in och se på den där utställningen. Vilken det är? Jo, det är en utställning av Ingrid Södersten. Och den ska få vara en inspiration till lite pyssel som man kan göra. Så nu ska vi ta och titta på några grejer. De här askarna inspirerar mig. Tänk att få göra en ask med något vackert lock och sen fylla den med någonting. Så visst vore det kul att vika en sån här. Jag tycker man ska försöka. Och sen gör man det på sitt eget alldeles speciella vis. Ja, men nu är det dags att vika en ask. Och hur gör vi då? Jo, vi måste ha två papper. Vi ska ha ett lock och en botten. Och då är det så att botten är 1 centimeter mindre än locket. Så den här biten, den är 20 gånger 20 och den här 19 gånger 19 centimeter. Så nu ska jag visa dig hur jag gör. Du tar det här pappret och så viker du hörn mot hörn. Så. Sen vänder du och viker hörn mot hörn även på den ledden. Och då har vi fått ett kryss kan vi säga. Sen ska vi vika in alla de här flikarna mot mitten en gång. Så. Ser du så? Men innan jag tar nästa flik så ska jag vika den här kanten in mot mitten också. Och ser ut så. Och sen tar jag nästa och gör likadant. Den här fliken in mot mitten. Och en gång till. Och in mot mitten. Och en gång till. Nu tror jag att du har förstått hur man gör, eller hur? Och då har vi fått som ett rutmönster här. Och för att du ska se det tydligare så ser det ut så här. Och då ser du att de här 4 i mitten, de blir ju botten. Och det jag har gjort är att jag har klippt upp de här mot den botten. Och det ska jag göra även här. Så. Nu gäller det att man inte klipper för långt. Utan det är de här 4 mot mitten. Varför jag klipper? Jo, därför det är lite lättare då att få snygga vikningar. Då ska vi ta den här och vika in så här. Så. Och sen sätter vi de här mot varandra. Och sen viker jag över den här. Jag måste sätta ner den så som ni ser. Och sen gör jag likadant på andra sidan. Och då har jag fått locket. Så. Ja, det kanske inte vill sitta riktigt fast här, men då kan man faktiskt ta och sätta något fint märke eller någonting. Så här är locket och det kan jag dekorera nu och sen ska jag vika botten. Nu har jag vikt 2 askar och nu är det roligaste kvar att dekorera locken. Jag har ju fortfarande det här blänket kvar. Så jag tänkte att jag vill vara så enkel som möjligt på en ask och bara sätta så. Du ser vad det blänker fint. Jag tänkte att det får räcka. Och sen på den andra så ska jag klistra fast ett rött sidenband. Och också lite blänk. Så det ska jag roa mig med nu. Tyckte det var svårt att vika. Men vet du vad? Jag har ett tips till dig om du inte vill vika. Om du har en vanlig liten ask. Det kan vara en tom tändsticksask eller någon annan ask. Då kan man ju klä in den i fint papper som jag har gjort här. Ja, jag tyckte det här var fint papper. Ja. Så. Och vad gör jag då? Lämnar den så här. Eller så kan jag också börja dekorera den.
kanske lite kork eller någonting annat roligt här uppe. Så att det är ju jätteroligt att göra såna här och lägga någonting i och sen säga varsågod och överraska någon med. För det tänker jag göra. Kommer du också göra det? Spännande att se.